One Direction, story of my life. Story of my life. Morgonpasset till Petri. Vi berättar lite grann för varandra om hur vi har firat våra nyår nu. Eftersom jag inte har hunnit prata om det. Jag tyckte det var roligt. Har du hunnit prata med någon annan om det? För du har jobbat innan, tänker jag. Ja. Ja, jag började jobba i torsdags ju. Ja, pratade du inte om vad du... Jo, men jag nämnde nog att vi hade fest hemma. Mm. Och vi hade lite folk. Men inkluderade ni den här slashen då? Ja, det gjorde vi ju. Det var ju det, och då hade jag fått en julklapp och var så här, nu ska det bli välkomstdrinkar. Och, jag får gå och, då hade jag köpt någon slags jordgubbs... Nej. Ni vet, som man ska hälla i. Så det skulle bli en sån jordgubbsdaiquiri. Jag hade också köpt jordgubbar i en liten ask. Fint. Som jag skar och satte på glasen. Men då, när jag skulle göra till så många, för då hade jag testat lite. Vi hade testat lite, bara jag och Carl och Juni hemma. Hade ni gjort, va? Hade vi verkligen gjort. Men då tog det så lång tid, så då fick folk stå och vänta ganska länge, medan min maskin bara... Kommer snart! Jag bara, kul, hej! Klockan blir halv ett. Men sen, när det blev en succé. Det blev det. Det är roligt att äta eller dricka såna där. Men tar det lång tid? Vilken rolig present att en få. En kvart ungefär. Kvart 20 minuter tar det, så man får vara ute lite För att liksom, för att isen ska isa till. Ja, precis. Han är så bra på att köpa presenter, Carl. Ja, det var faktiskt en väldigt rolig present. Som när jag öppnade tänkte jag, men gud, kommer man använda den här? Svar jag. Ja. Vad fick du av honom? Eller vad fick han av dig med det? Vad fick han av dig? Bra minne. Nej, men... jag fick en slush-maskin. Han fick... Han fick massa olika kläder som han hade önskat sig. Han fick glas som han också hade önskat sig. Ja. Han fick... Gud, vad fick han mer? Han fick ju massa saker som jag inte kommer ihåg nu. Vet du vad jag fick då? En rosa centrisug. Det fick jag. Jag vill fråga lite om den där presenten. Och jag fick ett dockskåp. Va? Ja. Av det vem? Av min mamma. Av mor. Var det ditt gamla? Eller hade... Nej. Hon visste att ge bort sitt... Ja, men hon letade det. Det hade jag hade önskat mig faktiskt. Ja. Jag hade ett dockskåp när jag var liten med alla möbler och allting. Jag bara, min önskan i år är att du går ner i ett förråd och hittar detta. Slår in var docka för docka så jag får öppna hela kvällen. Men hon sitter där varje dag från oktober och jobbar på detta projekt. Nej. Till en som ändå kommer vara otacksam på julafton. Ja, jag känner det. Ja. Jag är inte otacksam. Nej, på julafton. Nej, inte du. Göran. Ja, ja. Ja, Göran fick en bok om fascism till mig av mig. Ja! Han blev inte jätteglad. Men ändå god jul. Okej, så du fick ett nytt då? Jag fick ett nytt. Och sen så hade jag hoppats då att mamma skulle hitta mina gamla möbler. Det hade hon inte, för det har varit ett inbrott i det där. Så någon kanske har kommit där. Men jag hade i alla fall några lampor och några av mammas gamla möbler från när hon fick sitt första dockskåp. Men vad är det för grejer då? Det är en gammal flygel i jord i trä, handmålad, som var trasig. Men då blir det direkt verkstad, så jag började lagra de här möblerna. Ja. Och så hade hon en sån här jättefin ram till sitt dockskåp, så stor ungefär som ett ägg. Och där har du satt in någonting? Där, och med en silverram med lite slingor. Ja. Och ingen tavla i. Jag var naturligtvis tvungen att göra en tavla. Ja. Med Ines. Målar en tavla med Ines på Get röd bakgrund. The fuck out of town. Och fångar denna hundens själ. På 2x2 centimeter. Har du bild? Men har du fotat det då? Jag kan be, jag ringer och ber dem. Men har du tagit med dig det här till Stockholm eller står det hemma hos mamma? Det ska stå på landet sen. Okay, men jag fattar. Alltså dockskåpet, är det nytt eller är det ett gammalt som är nytt för dig? Det är ett gammalt som är nytt för mig. Men kommer du att inreda dockskåpet då med tidsenliga tapeter och sånt? Eller hur tänker du kring, jag vill bara ställa de här frågorna för att jag undrar så. Har redan börjat tapetsera lite grann. Jag köpte såna här scrapbooking-grejer som jag tog med. Och jag har tapetserat, men det var bara två varje, så jag får liksom inte hela rum. Så jag vet inte men jag det är väl fortfarande, alltså för att jag är ju lite av en personal shopper till Martina. Men det är okej att jag bara är Kakan det till har ju hittat ett dockskåp som jag vill köpa alltså. Nej. Alltså jag ska visa dig. Okay, och jag ska förklara detta för dig. Fint. Det är jultema. Ja. Och det är liksom inte lite jultema. Och det är asgammalt. Det är inget gammalt Lundby. Nej. Det är så pass gammalt. Två mammor, några barn, neurotisk pappa har låst in sig på toaletten för att han har ångest. Hela huset jul. Ja. Vart finns... Det finns på bild här, ska visa dig. Ja. Klingond med jubel. Vi ska ju öka på den här tjejfesten.
efter 9 hade vi tänkt. För då kommer Roxy hit och hänger med oss också. Hon har ju hängt med oss flera gånger innan och det finns många spännande relationer i rummet att ta upp. Ja, ja. Framförallt kanske mellan Kakan och Roxy. Ja, jag och Roxy har inte umgått så mycket på fritiden. Har du och Roxy? Nej, vi har inte umgått så mycket på fritiden alls. Men Kakan och Roxy har umgåtts desto mer. Alltså extremt mycket. Vi har ju bott ihop. Ja, så det här är ju jättespännande. Ihop. Vi har rest ihop. Vi har besökt olika kontinenter ihop. Och ni jobbar även ihop? Vi jobbar mycket ihop. Vi gjorde ju The Knife-videon ihop. Just det. Vi har, alltså det ska jag visa er. Oj. Likadana bröst, skoja. Vi har vad roligt. Vi har ju vår konstgrupp som heter Ajande framtiden. Ajande. Det betyder ju framtiden på persiska. Då hon är pers. Vilken pers. Jag sa det för att du inte skulle hinna säga det. Nej. Gud, nej, jag är från Karlstad. Jag är egentligen inte från Göteborg. Ja. Lägg inte det här på mig, Kakan. Nej, men så det tycker jag känns kul. Ja, det är spännande. Men nu är hon ju här för att vi ska ha utställning nästa vecka. Ja, okej. Okay. Om man nu får säga sånt. Ja, ja. Tycker jag väl att man kan säga. Igår hade vi ju en sån mysestund, hon och jag. Jag hade varit på olika, hon är vegan. Jag har varit på olika Asienlifts, alltså olika Asienbutiker. För där har de så himla bra veganutbud. Och sen så var jag också på en annan veganbutik och köpte på. Men nu tänkte jag, nu jävla Roxy. Nu ska du få veta att du lever tillsammans med den här kvinnan. Jag köpte, titta det här, tror jag hon gillar. Men då köper jag det. Nej men oj, vilken god juice. Den köper jag. Nej men den här lilla biten choklad som är vegansk. Klart hon ska få det. Ja. Älskar att skämma bort den där lilla jävla. Blev det väldigt lyckat? Ja. Sen skulle vi kolla på en romantisk komedi. Streamade en sådan. Låg och grät och höll om varandra. Vilken var det? About Time. Men verkade vara väldigt, väldigt sorglig också. Ja, men den var stark också. Det är då, alltså han som har gjort, vad heter det? Han som har gjort Love Actually. Aha. Som är cirka världens bästa film. Mm-hmm. Min pappa gråter alltid. Ja, den är himla fin. About men alltså Time. Men alltså, det är ju även Kodjos favoritfilm. Love Actually, ja. Ja, men alltså den är så stark. Så och den börjar ju, sekunden när börjar, då kommer ju tårarna. För mig. Jag vill också se en sån glad film, sorglig glad. Sorglig glad, sorglig glad. Den där den kan du säkert hyra någonstans. Sorglig som man kan ändå klara av. Och han som spelar den här fantastiska musiken i Love Actually spelar pappi. Jaha. Och han är så härlig. Han har så härligt kroppsspråk. Är det han som är så smal? Ja. Som har bra svår. Ja. Men vänta. Ja, det har varit mycket mörker under julhelgen för Hanna. Men inte bara. Det har även varit en del ljusglimtar. Jag letade fram min gamla box Absolutely Fabulous och streckkollade. Oh, ja, detta hörde roligt. Jag talas om. Vem var det som... det var David som inte visste vad det var. Ja. Hur kan han inte veta det när han jobbar med dig och mig som är som Patsy och Gudina? Ja, jag vet. Nej, det kanske inte är lätt att göra den kopplingen. Man det kunde jag firade ju jul med David i Uppsala. Då hade jag ju kunnat visa honom detta. Firade du jul med David? Ja, jag åkte till och med dit dagen innan. Har du inte lyssnat på våra program? Nej. Jag har ju blivit god vän med Eva, hennes mamma. Med hans mamma. Och då bestämde sig att vi skulle fira jul ihop. Men var inte du i Lund på jul? Men snälla, rara Hanna. Jaha. Nej. Nej, du skojar med Hanna. Jag skojar med mig. Ja. Men det var mycket snack. Ja, det var nära. Men jag var faktiskt i Göteborg och Lund på julafton. Både och? Mm. Ja. Just det, Cross Nations åkte jag, så att säga. Ja. Mm. Men det var ett roligt skämt. Men kul att du var med på det. Ja, det var, fånga upp det där så det jävla skämtet bra. Var roligare i ditt huvud, tror jag. Än i det där huvudet. Jag förstår. Det var ju roligt kanske mellan dig och mig. Jag har ju lite en aning om vad vi pratar om. Men hon, vi ska plocka upp det här igen. Det är ingen fara. Absolut. Hjälp mig. Crystal Fighters Love Natural i morgonpasset i Peter. Ja, vi är här fastän det är söndag. Det är nytt för i år. Nytt 2014. Vi morgonpasset. Betalt, men vi tänkte, fy fan vi kör på alla dagar i veckan. Söndag. Vi vet att det är tidigt, vi vet att det är söndag. Vi vet att det säkert är fortfarande jullov för vissa. Men ni kan ändå slänga iväg ett roligt sms. Eller mail. Eller mail. Mm. Eller MMS. Någonting kan ni bidra med. MMS. Och vet du vad jag skulle vilja ha MMS på?
Jag vet ju att ni finns där ute, alla bönder som är med gulliga djur. Gulliga djur! Ja! Jag hatar ju icke gulliga. Eller jag älskar ju djur. Ja, det gör ju vi alla här. Inte så mycket insekter. Nej. Det behöver ni inte skydda. Men alltså, tänk ett litet lamm som när de föds i vår. På men det måste finnas gulliga djur. Men gulliga djur, ja, och skicka gärna MMS till... Ja. 722-550, man skriver Peter gör ett mellanslag. Just så. Sen så är det bara att skicka iväg det där. Ja, det är bara att skicka iväg. Eller skicka gärna hit ett gulligt djur. Tryck på send. Ja, det också. Mm. Båda dem. Klockan är 9, här är Ekot. Bristen på utbildade lärare i matematik och naturämnen i Sverige är katastrofal. Det skriver 11 medlemmar i Vetenskapsakademins skolarbetsgrupp på Dagens Nyheters debattsida idag. De föreslår bland annat att naturvetare med doktorsexamen ska kunna gå en betald lärarutbildning. Per Kornhall är skolstrateg i Upplands Väsby kommun och en av författarna till artikeln. Det handlar om att ge en utbildning till sådana som har disputerat i olika naturvetenskapliga ämnen för att kunna bli lärare under kort tid. Men då inte behöva göra det för egna pengar, för då har man ju redan en lång akademisk utbildning bakom sig. Det råder stor brist på utbildade lärare i ämnen som kemi, fysik, biologi och matematik. Något som medlemmarna i Vetenskapsakademins skolarbetsgrupp tror kan förklara de låga resultat som svenska elever uppnådde i den senaste PISA-undersökningen. Det är dessutom mycket få sökande till lärarutbildningar inom ämnen som kemi, teknik och fysik. Per Kornhall tycker att läget är katastrofalt. När det gäller grundskolan till exempel så går 350 av dem som idag undervisar i NO går i pension varje år. Och vi utbildar mindre än 30 NO-lärare. I en debattartikel i Dagens Nyheter skriver medlemmarna i Vetenskapsakademin att regeringen bör snabbutreda flera åtgärder. Per Kornhall tycker det viktigaste är att ge lärarna högre löner och bättre arbetsförhållanden för att göra yrket mer attraktivt. Om man ska välja mellan att bli ingenjör och bli lärare så ska inte det valet vara ett val mellan ett relativt låg lön och en väldigt mycket högre lön. Per Kornhall, skolstrateg i Upplands Väsby kommun, reporter Johanna Johansson. Svenska polisens nya samarbete med holländsk polis kring DNA från brottsplatser har efter en månad gett 150 träffar där gärningsmän kan knytas till brott. I två av fallen gäller det grova brott där personer nu kan komma att åtalas. Ett av dem ett värderån i Mellansverige, det andra en grov våldtäkt i södra Sverige. I Bangladesh hålls idag parlamentsval, men valdeltagandet väntas bli väldigt lågt. Oppositionen bojkottar valet eftersom premiärministern inte gått med på kravet att en opartisk tillfällig regering ska överse valet. De senaste veckorna har mer än 100 människor dödats i politiskt våld i Bangladesh, och i helgen har mer än 100 skolbyggnader som skulle ha använts som vallokaler bränts ner. Idag får Götaland molnigt eller mulet väder, och ett regnområde rör sig under dagen in söderifrån. Mycket moln i Svealand och Norrland och en del dis eller dimma. I norra Norrland lokalt lätt snöfall eller snöblandat regn. Temperatur idag från 5 plusgrader i söder till 5 minusgrader längst i norr. Ekot, Sofia Weston. Morgonpasset i P3. Älskar ni.